Luleå och Brynäs. Är det som bjuder upp till dans, viktiga poäng på spel när SDHL-säsongen nu rullar vidare. Faktiskt senast man inledde så här svagt. Det vill säga med 3 förluster efter 6 omgångar var ju säsongen 2018-19. Bra tag sen. Linnea Johansson. Johansson, bra gjort här. Johansson i mål! Linnea Johansson åter med ett mål. Hållit nollan så här långt. Tvingas till en hel del högklassiga räddningar. Nu är det Nyström istället. Gör det i powerplay. Skellefteå som alltså leder mot Modo ska vi säga. Underläget Brynäs blir ändå till en reducering. Kiga. Fenomenal passning upp. Johansson här. Johansson och returen i mål. Erica Reeder. 3-1 Luleå. 16-åringen. Snabba cash på kontot. Kan det vara nytt powerplay-mål på ingång? Ja, det är det! Det smäller direkt. Som tar ett kliv i rätt riktning. Tar över serieledningen nu i och med dagens trea. Brynäs som lyckades klara av Skellefteå i fredags, men...